Bana två. Fokus nu. Kom igen nu, gula. Har vi bortbjörna domen? Vi är lyfta. Våga nu. Nu är ni med nu, Erik. Kom igen nu. Det är stilla. Stilla, stilla. Nu. Kom igen nu. Kom igen nu. Kom, kom, kom. Lugnt, noga, noga, noga. Kom här, kom här, kom här. Kom här! Kom! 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 Stanna då, bara lyfta! Lyfta bollen! Lyfta bollen! Thank you.